Hallo. Everybody, Menene. See how you like this. Är bästa pumparna. Åh, oh, nej, flugor. Flugan, nej. Rör. Har du rörpump? Jag har rörpump. Ja. Varför kommer det flugor då? För de är så stora. Flugan! Ta flugan. Har du flugan? Jag dör den. Marcus bakom. Oj! Marcus bakom. Robin. Vem är de ens då? Jag köpte ju. Ja, men ej, jag behöver ett vapen. Men jag tror du... Aj, vem är de? Robin? Jag hjälpte precis dig. Vem är de då? Men låt mig! Jag har inget vapen. Åh, ja. Har du inget vapen? Jag sa ju det. Har du inget? Det är superbra. Är du dum? Vad? Kolla mina... Det jag bara stod utanför den och så bara, nej, du är min. Det är bra, det är bra att det är bra. Insta. Wow. De spånar i mig, flugorna. Det är inte insta på flugorna. Han följer typ 25 stycken på mig. Ja, max ammo redan. Nej, du, vänta. Ta den nu. Den ronden gick förbi lite för snabbt. Vänta, det var ju inte ens någon fluga typ. Ja. Det var jättelite flugor. Nej, jag bara dödade typ alla när de spånade. Ja, men det var inte så många ändå. Jo, jag dödade typ 20 stycken. Ja, det var inte så många, men för 20. Men. Vad gör du då? Jag vill ha hår. Varför? Jag vill ha Dracon. Jag vill ha Hårkon. Så får jag Gorgon. Gorgon är bra ju. Jag vill ha Dracon. Gorgon är bra. Men Dracon. Jag suger på det spelet. Gissar jag. Marcus, för många. Jag fick precis en nu. Jag kan inte springa med kontroll ju. Kör inte med kontroll då. Skitspel. Kör inte med kontroll. För jag blåser upp slutbarnen. Kan man grävlas upp där? Ja. Oh my. Är det man gör? Oh my god, jag är efter. Oh my god. Jag har alltid öppnat alla dörrar. Aj då, du är en turk då. Ja. Jag har hoppigen. Har du det? Ja. Men... Möller alltså. Jag vill inte ens ha den egentligen. Jag tror jag vill ha den. Varför ska de ge den till dig men inte mig? Åh, nej, det är kört för mamma Luke. Wow, vet du hur rädd jag blev? Jag skit på mig. Kan inte skita på dig. Magman. Får bara skita ner dig. Aimbot. Vad gör den? Sluta ligga nu. Är den dum i vet? Jag vill inte ha den här skiten. Jädrar. Marcus, rip. Vadå rip? Okej, rip. Ett slag till sig kör. Ringar mig. Har du ju bara för köttbullar ju? Nej, jag har två mammor här. Är det mammor och köttbullar? Mammor, köttbullar och flygande saker. Flugor. Men jag måste hitta boxen, kom igen! Du var inte så jävla långsam va? Britt-Marie, nästan lika långsam som Britt-Marie. Britt-Marie, du är långsam som Britt-Marie. Åh nej, död! Drar de? Vad gör de då? Du, han kom in, han dör mig ju. Trainer han bara så. Vill du kunna ta mig grejen? XM. Han ramlar. Åh nej, han kan inte ramla. Jävla tjockis. Heter du Millor i förnamn? Ja. Jaha. Mitt namn är Marcus Mario Millora. Visst, du heter inte Mario. Jag heter Mario. Jag heter Bobbish. Ja, jag heter Marcus Mario och sånt där skit. Du bara Bobbish, det är allt.
Nej, mitt namn är Bobbish. Bobbish är Bobbish. Tänk om han heter Bobbish egentligen. Ja, vi skulle slickat på honom så. Vad? Vi skulle slått honom. Hallå, mitt namn är Bobbish. Wow. Ska jag fixa som att du skulle på kapanschen? Vänta, jag visar dig. Vem är du ens? Kom. Jag förstår inte vad du säger, mig. Ja, rip mog. Du hinner ju. Jag har monkeys. Släng då. Nej! Hur nära var du? Typ en halv sekund. Det här är ett jättebra sätt. Jag lever. Åh, vilket mögelbad. Jag sprang runt.